från Örebro är, och det är så här, när man kommer ifrån Örebro och åker till en annan stad så får man ofta höra en sak. Det är liksom så här, jag märkte den här skillnaden, jag bor i Stockholm nu, men jag åker till en annan stad och berättar att jag är från Örebro, då är det alltid någon som sticker fram huvudet och bara, Örebro! Örebro, kommer ni från Örebro? Fy fan, ni låter ju så här hela tiden. Ni bara gnäller hela jävla tiden, låt oss bajsa på er när som helst. Jag bara såhär, det är inte riktigt så, känner jag. Så frågar jag såhär själv då, var kommer du ifrån? Och svarar den här människan Eskilstuna. Man bara, jaha, Eskilstuna, ja, du är dum i huvudet.